Jesus lever. Amen. Han är verklighet. Han är uppstånden. Han är mitt ibland oss genom sin heliga ande. Halleluja. Och där han är det då allt möjligt. Han som förvandlar, upprättar hela och gör nytt i människors liv. Det gamla är förgånget. Se, någonting nytt är kommit. Halleluja. Må vi vakna upp inför fullbordat faktorn. Att Jesus Kristus är Herre. Den enda vägen in i himmelriket. Det är så många förvillelser förkunnelse idag. Men det finns bara en rak väg. Och det är Jesus Kristus. Vår frälsare, mästare och Herre. Han som är och som var och som skall komma. Halleluja. Vi närmar oss med hast och vi ska få se Jesus på en brusten sky. Då ska du väl vara med, min vän. Och inte vara utanför. Utan du har tagit emot Jesus Kristus som din personliga frälsare. För det är bara mellan dig och Jesus Kristus det står en dag. Det hjälper inte om du har suttit på 100 möten. Eller du har, vad du än har gjort. Utan det personliga mötet med Jesus Kristus. Frälsar hela och förvandlar och gör nytt. Och vi får vara med när han kommer då skymbrister. Endast en blodstvagne brudeskara. Tror du inte mig så slå upp Uppenbarelseboken kapitel 7. Den stora skaran. Var kommer han ifrån? Från den stora bedrövelsen. Och de har tagit sina kläder vita i lammets blod. I Jesu dyra blod som rann på Golgata. För dig och mig. Friköpt, har du tänkt på det? Betalningen är given. Fritt och förintet har vi fått ta emot den nåden ifrån Jesus Kristus. Halleluja. Kan vi mer begära? Det finns intet. Allt är fullbordat i honom. Så ge dig inte på att kämpa på några andra vägar eller ditt egna tankedöme eller något. Vänd dig till Jesus Kristus, vår frälsare och Herre. Då vet vi att då går vi hem. Halleluja. Tack och lov. Välkommen Svein Nymo. Hon ska förkunna ordet. Så vet jag inte om hans fru har något vittnesbörd eller något. Inte idag. Ja, imorgon har vi inget möte här. Det var lite elak, förlåt. Och sen har vi inledningsord av... Ja. Har du glömt namnet? Annika där borta. Nej, hon ristar på huvudet. Källström, varsågod. Han har inledningsord. Sen har vi några vittnesbörd, ska gissa utan någon. Någon som har mött Jesus Kristus och är glad för det och kan tala om det och vittna om det att jag är glad, att jag är frälst. Ja, men säger någon, jag har inte vittnesbördet. Har du inte? Nej, jag har inte varit som du. Nej, tacka Gud för det, höll jag på att säga. Att du inte har varit. Men vittnesbördet har du. Du har ju mött Jesus Kristus. Det är lika för alla. Det spelar ingen roll om du varit ute i den värsta dårskapen du kan tänka dig. Eller varit med sedan du föddes. Från barnsben. Du är ändå vittnesbördet att Jesus lever. Och han är Herre och Mästare. Tack och lov. Det glöms många gånger idag. Ja, men jag kan inte vittna som han. Nej, inte som han. Men du kan vittna som du. När du mötte Jesus. Vad Jesus har gjort i ditt liv. Jag har varit med i kanske 40 år, 50-60 år och vandrat med honom. Då är vittnesbördet här inne. Halleluja, tack och lov. Innan vi överlämnar till sångare så lägger vi det här mötet i Jesu Kristi Nazarens namn. Tack Herre Jesus Kristus. Tack att du är mitt ibland oss genom din heliga ande. Tack vi får känna vann. Andens vindar idag, rätt in bland oss, Herre, där du stadfäster ditt eget ord med under
om ett tecken. Du som välsignar var och en som har satt sitt hopp till dig. Och är det någon som inte har mött Jesus, så uppenbara i deras hjärta att du är den du har sagt dig vara, Herre. Halleluja. Tack för allt. Vila i dina händer. De genomstungna borrar igenom på Golgata kors. Halleluja. Tänk av namn skrivna i livets bok. Tack Jesus. Amen. Glorie stella gentoria machanda i stella mentoria. Halleluja. Sen höll jag på att glömma, det kom ju alltid in bönämne. Och det är bland annat från en Stockholmsdam, hon heter Anneli. Och en bror för hennes bror till exempel. Men vi tar upp det i offentligheten, ljus. Utan vi tar upp det när vi har sändningarna slut. Då tar vi med alla bönämne och tacksägelsen och sånt som kommer in. Så ni är inte glömda. Men vi brukar inte gå ut i eten med allting. Vad det gäller bön för sjuka och så vidare och bekymmer. Amen. Varsågod Margareta. Ja, Herrens nåd och frid vara med och över oss allesammans som på olika sätt tar del av mötet ikväll. Var är mina kumpaner, höll jag på att säga. Spelare och sångare. Marita, du kan förstärka här lite också, är du snäll. Halleluja, tack och lov. Nummer ett i Sälaregn. Den kan vi allesammans. Vad är det för namn då? Nummer ett. Jag är en kristen och vill det vara till sol och måne är skiftar mer och titta. Halleluja! Ja. Just då. Ja. IG. IG, ja. IG. Är ni redo? Då åker vi. Jag är en kristen och vill det vara till sol och måne ej skifta mig. Jag är en kristen, du hör mig svara om hela världen mig jag blir. Jag är en kristen och hjärtans fejnar. Jag älskar Jesus i där min själ, min första kärlek. Jag honom ägnar, han är det värt det, han fräls mig själv. Jag är en kristen och kärleksunder, att syndas loven blir frälst av nåd. Jag är en kristen trots människofunder, trots lär och strider och kyrk och råd. Jag är en kristen som går att strida i Herrens namn emot synd och värld.
lyfter anden på öra vingar till evig ja. Tack och lov. Jag är en kristen och klappar dörren på hjärtedörren med tunga slag. Jag syndar genast de sorgen leden till faders hem. Andra i dödsskuggans dal, syskon, så behöver vi inte frukta. Ty hans käpp och stav, de tröstar oss. Amen. Jesus, underbar du är för mig, och jag hoppas han är det för dig också. 84 i Sälaregn. 84. Se om det funkar med Gustav nu då. Nu är jag. Jesus underbar du är för mig. Hämtar alla dina hem.
Tack och lov. Halleluja. Ja, tack för din trofasthet, Herre Jesus Kristus. Åh, halleluja Jesus. Av tack min Jesus för din trofasthet. Yeah.
Vattnet ger den trötte kraft, det känner jag var dag. Elden brinner i mitt hjärta, vill du spel behag. Säger Ann-Charlotte. Hon har koll på alla sångerna. Det är inte dåligt, Ann-Charlotte. Det är bra. Då tar vi den. Nej. Nej. Ja, men det går inte att göra som det står, Bertil. Alltid. Nej. Halleluja. Djupt i synd jag sjungen var, långt i någon fridfull strand, med en oförträdde var, längre åt stad och land.
han frälste mig. Ingen annan än Jesus kunde frälsa. Halleluja. Roligt att se dig igen, Svein. Jag vet inte om du kommer ihåg, men första gången vi möttes var i Sågmyra. För 48 år sedan. Ström. Källström. Ja. Halleluja. Vi ska läsa med varandra ifrån andra Moseboks tredje kapitel. Halleluja. Åh, shamarakito narkondia sand. Amen. Mose vallade fåren åt sin svärfar prästen i Midjan. Här talar det om Mose som en gång hade varit i Egypten, som en gång hade sett en egyptier slå en judisk man. Han var uppvuxen i hovet, men han dödade ändå egyptien för att han ville att de skulle förstå att Gud hade sänt honom till att befria folket. Och han fick fly från Egypten. Och nu gick han där med fåren. Han hade gått där i 40 år med fåren och vallat dem. Kan du tänka dig denna tristess? Kan du tänka dig det alldagliga som bara flöt på? Ja, nu går vi dit till det stället, för det kanske betet har kommit tillbaka. Och så går vi till ett annat ställe och så ser om det finns bete där. Och jag ser detta som en jämförelse med det kristna liv som många människor lever i tristess. Man glömmer nästan bort Guds ord. Man glömmer nästan bort att bedja. Och allting är bara stilla och likt. Det är någon gång som man upplever någonting utav Herrens närvaro, så blir det nästan en förskräckelse. Men så står det här om Mose. En gång drev han fåren bortom öknen och kom till Guds berg Horeb. Det kanske är dags att vi som kristna börjar lätta på ändalykten och börja röra på oss mot Herren, mot Herrens berg, halleluja, för att gå dit där Herren är. Och då står det vidare, där uppenbarade sig Herrens ängel för honom i en eldslåga som slog upp ur en buske. Han såg att busken brann av elden utan att busken brann upp. Då tänkte Mose, jag måste gå dit och betrakta den underbara synen och se varför busken inte brinner upp. Här ser vi någonting nytt som händer i Mose liv. Han möter någonting och nyfikenheten blir så stor. Men han vill bara skåda det sensationella. Och mycket är det så att det finns en sensationell kristendom i Sveriges land idag. Det ska hända under, det ska hända tecken. Det ska vara det ena efter det andra. Och man tror att det ska dra människor till sig. Men det finns bara en sak som kan dra människor till Herren, och det är Guds helige ande. Halleluja. Det är Guds helige ande som drar människor. Det är Guds ande som kommer att överbevisa om synd, rättfärdighet och dom. Det är ingenting annat. Inte vad din granne tycker. Inte vad din hustru tycker eller någonting sådant, utan det är bara Guds anden som gör dig medveten om synden, rättfärdigheten och domen. Men där går Mose nu fram mot busken
Och när Herren såg att han gick för att se efter, ropade Gud till honom ur busken. Vad ropade Gud? Nej, just det. Träd icke hit. Kom inte hit. Och så säger han en sak till. Ta av dig skorna. För platsen där du står är helig mark. Och detta är någonting som vi kanske har glömt i våra sammanhang. När vi samlas till gudstjänst, när vi samlas till möte inför Herrens ansikte, så är det inte på vilken plats som helst vi samlas. Vi samlas på en plats som är avskild åt Herren och som är helig mark. Tänk om vi skulle få det klart för oss. Då skulle vi få se Guds härlighet uppenbaras på ett underbart sätt ibland oss. Vi skulle få se hur Herrens ande sänkte sig ner på ett nytt sätt över sitt folk. Halleluja! Dra skorna av dina fötter, ty platsen där du står är helig mark. Och sedan presenterar sig Herren för Mose. Han säger, jag är din faders Gud, Abrahams Gud, Isaks Gud och Jakobs Gud. Då dolde Mose ansiktet, ty han bävade för att se på Gud. Och lyssna här nu, jag vill bara lämna detta. Jag har hört hur mitt folk förtrycks i Egypten. Och jag har hört hur de ropar över sina plågare. Idag i Sverige så finns det ett Guds folk som är under förtryck. Därför att man inte har låtit sanningen få stå främst. Men när människor börjar vakna så stiger ett rop upp till Herren. Från dessa människor som längtar efter befrielse, som längtar efter upprättelse, som längtar efter förvandling. Och därför så tror jag på en förvandlingens tid i dessa dagar, halleluja. Därför att Herren själv har lyssnat till ropet som har stigit upp ifrån sitt folk som lider under förtryck. Herren är här ikväll. Han vill möta behoven ikväll. Och vad det än är som du dras med. Du som sitter här i lokalen. Du som ser på detta via Facebook och YouTube. Vet om att Jesus Kristus är densamme. Igår, idag, så och i all evighet. Och han har aldrig vänt sig bort från någon som söker honom. Amen. Fader, vi tackar dig. Vi tackar dig för denna stund och vi får vara inför ditt ansikte. Och låt oss få uppleva att detta är en helig stund inför dig. Låt oss få uppleva att detta är en stund då du vill tala till våra hjärtan. Då du vill fylla oss med dig själv. I Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Mahalia Mahaidi. Gloria.
Tack ska du ha, Jesus. Halleluja, halleluja. Åh, halleluja, halleluja. Tack, Jesus. Ja, halleluja. Mörker kan aldrig besegra ljuset, säger Herren. Tack och lov. Jag vet om det mörker du har gått igenom, säger Herren. Och du har frågat om befrielse för det som har ville bryta ner dig. Men detta är dagen för dig, säger Herren, som har ropt om befrielse. Jag är här för att lösa dig och sätta dig i frihet, säger Herren, så att du åter kan jubla inför mitt ansikte, säger Herren. Därför ska du glömma det som ligger bakom och sträcka dig ut vad jag gör för dig här och nu, säger Herren. För ordet är det när i ditt hjärta och i din mun om när du prisar mig och lovar mig för vad jag har gjort för dig. Då ska ljuset bryta in och allt mörker ska lämna dig, säger Herren. Amen. Halleluja. Halleluja. Dig som budskapet var till tvik. Tveka inte längre, utan ta emot ditt tro i ditt hjärta och du får ett helt nytt liv på nytt. Halleluja, tack och lov. Man är glad varje gång när man hör för Herren få tala in i våra hjärtan. Jag bara att tystna överallt. Låt aldrig gåvorna tystna. Låt det gå fram. Halleluja, tack och lov. Ja, du Bertil. Jag undrar om inte du har en sång gömd här. Har du något vittnesbörd får du gärna ta det med. Med. Ja. Tack ska du ha, kär. Halleluja. Jag har en sång här som jag har skrivit kören på. Och verserna har jag snott lite här och därifrån. Men jag satte ihop det här och det har varit väldigt bra. För jag liknade det här vid en frälsningsvägen. Och det är det här som jag har fått upplevt i mitt eget liv. Mm. För som vi sjöng, när allting hopplöst var, Jesus frälste mig. Han frälste mig när jag var 43 år och före det har jag levt i missbruk i 23-24 år ungefär. Men jag har ju varit på fängelser och olika hem av olika slag och mentalsjukhus och så vidare. Så att det tog ett tag innan skallen hängde med, innan han började göra om mina tankar alltså. Och tack för den profetiska hälsningen. För jag tror att vi alla behöver befrielse nämligen. Jag kan bara tala till mig själv, men jag tror att många behöver befrielse. Själv har jag blivit väldigt mycket befriad, men ibland kommer den onde på besök till våra skallar och vill knacka lite så här. Precis som den här korpen gör på örnen. Han knackar på huvudet på örnen. Men när örnen stiger, då kan inte kråkan vara med. Halleluja. Utan då lämnar de. Så det, det tycker jag är väldigt härligt alltså. Hjärtats röst har lett mig älska Jesus. Han förklarar att han älskar mig. Och hjärtats röst har lett mig älska Jesus. För han förklarar att han älskar mig. Och väntar du som
Ondskan kommer mig, du måste söka Jesus, råd lyckan få och glädje fan. Jag är inte blott för stunden, för äkta glädje, det fyllde helt mitt bröst. Och jag blev fri från allt som höll mig bunden, för Jesus själv mig skänker åter. Och hjärtat tröst har lärt mig älska Jesus, för han förklarar att han älskar mig. Och hjärtat tröst har lärt mig älska Jesus, för han förklarar att han älskar mig. Och när en dag jag mig till Jesus vände, ja, han min längtan så gav bön och svar, och han mig frälste, heliga kraften sände, och jag ett evigt framtidshoppen har. Och älska Gud och älska upp din nästa, för Jesus ger och kraft att leva så. Och vilken härlig lott den allra bästa, om med Guds kärlek ut till nöden gå. Och hjärtats röst har lärt mig älska Jesus, för han förklarar att han älskar mig. Och hjärtats röst har lärt mig älska Jesus, för han förklarar att han älskar mig. Och alltså, du vet, när Guds ande börjar att vidröra oss och tala in i våra liv, att vi är så älskade, vi är inte förkastade, vi är älskade av Jesus själv. Och innan man förstår det, innan polletten ramlar ner, det tar ju också en liten tid. Men vi ska veta det, han tog allt på korset. Och vi är fria att tjäna och älska honom tillbaka. Amen. Halleluja, tack och lov, Gud är god. Tack ska du ha, Bertil. Tack gode Gud. Gud är god. Svein, varsågod. Herren är med dig. Välsigna dig och du står under andens starka ledning. Och amen. Tack och lov. Tack för inbjudan att få komma hit och dela ordet med er. Halleluja. Och det här, det känns ju faktiskt lite grann som 60-talet. Det var fantastiskt på den tiden. Och det var roligt att höra dig, Kjell Ström, berätta lite från Sågmyra på 60-talet. Ja, det glömmer jag heller inte. För det var fantastiskt. Och jag har för mig, vi hade dopförrättningar där i Sågmyra, i den där lilla sjön. Då Roger Darén och någon flera blev döpt i den här lilla sjön. Och vad hette han här, brodern, som hade det, som blev medarbetare till Erik Gunnar Eriksson? Kjell. Var det Hemner du menar? Va? Var det Ingemar Hemner du menar? Nej, han var ifrån Sågmyra. Men han blev sedan jag kommer inte ihåg det. Va? Jag kommer inte ihåg det. Alltså,
Ja, men det var i alla fall en broder där som var lite motståndare till de här mötena och det här som hände på den tiden. Och jag kommer ihåg att han blev irriterad för det att ungdomarna klappade i händerna och de sjöng och prisade Gud med hela sin varelse, spela gitarr och det var en fantastisk fart. Och han tyckte det här att tala i tungor offentligt, nej, det tyckte han att man ska vara försiktig med. Då sa jag till honom på ett möte: den dagen Gud möter dig radikal, sa jag, så kommer du att bli värre och skrika värre än de här ungdomarna som prisar Gud. Ja, det tror jag inte på. Men jag bad speciellt för den här brodern. Gud må möta honom. För jag förstod att Gud hade kallat honom att bli en Guds förlängda arm på något sätt. Så kom han till ett möte, ett husmöte i Torsby. Vi hade mycket husmöte på den tiden, utanför Falun. Och så var det ju full fart där. Och det var... Okej. Få lite mer space att röra dig på. Okej. Okej. Ja, så kom han på det här mötet och satt där. Och jag tittade lite på honom och var speciellt för honom där. Helt stilla så här. Och jag tänkte att Gud kommer att göra någonting här ikväll. Så började Guds ande verka. Och ungdomarna prisade Gud. Det var helt smockfylld här i stugan där. Kanske var 30 stycken där i det här husmötet. Och plötsligt är det precis som det blir som en explosion. Och Guds ande faller över honom. Och han skriker ut och ropar ut. Och så börjar han att tala i tungor. Och prisa Gud. Och sen sjönk han ihop. Men vad är det som hände? Nu fick du det du behövde, sa jag. Amen. Halleluja. Guds ande. Och jag har bett att Gud skulle möta dig. Så att du blir en Guds man. Och tjänar Herren med frimodighet. Och det blev han också. Han blev en Guds man. Halleluja. Och fick vara till stor välsignelse. Sen när ni stod och sjöng här, de här gamla Maranata-sångarna, så kommer jag ihåg Folkets hus i Jönköping på 60-talet. Det var också full fart. Det var möten, mina älskade vänner, som satte spår i oss och de som kom. Och det var möten jag inte kunde glömma. Och det var när Skrotis hade blivit frälst. Skrotis i Jönköping. Han var en känd slagskämpe. Och söp och slogs och höll på. Innan han blev frälst. Och Henry, du känner till det. Och sen blev han frälst. Och jag vet inte hur han blev frälst. Men han blev i alla fall frälst på de här mötena. Och började bekänna Jesus som Herre. Och blev sedan döpt
i vatten och döpt i helig ande. Och Skrotis, han hade fått en kompis som var halvparten så stor som honom. En tunn, smal, liten broder. Och jag kommer ihåg att de där två bröderna, eller gubbarna, de ville alltid sitta på främste bänken. Så när det var någonting som tände till hos Skrotis på möte, så började han skaka. Oh, halleluja! Och då började den här lillebrodern bredvid och säga, halleluja! Och det här, det blev lite skådespel för många som kom på de här mötena. Och det var fantastiskt. Och då tänkte jag, tack Gud för originalerna. Tack Gud för originalerna. De är som de är. Och är frimodig och prisar och tackar Gud för vad han har gjort och vad han gör. Amen. Så mina vänner, nu är vi på finalsträckan. Och nu behöver vi ge hjärnet som aldrig förr. Även 70-80-åringar som jag, halleluja, ska vara med. Amen. Och ge hjärnet. Det här finns inga pensionärer i Guds rike som ska sitta och rulla tömmarna. Det är helt fel att i tankegång att när pastorn fyller 65 så ska han sätta sig på sista bänken och rulla tömmarna. Det är helt fel! Mina älskade vänner, nu ska vi ge hjärnet innan Jesus kommer, halleluja! Och vi får se en väckelse bryta igenom i våra församlingar, halleluja! I våra grupper, i våra husmöten, överallt där man samlas i namnet Jesus! Halleluja! Vill vi få uppleva himlen är ibland oss. Halleluja! Hur många är det som har upplevt eller som har tagit segelsämnen här ikväll? Och det var många. Halleluja! Och jag har ett speciellt tacksägelsämne. Och det är att jag har min fru med mig här idag. Halleluja! Det är ett mirakel att hon är med här in på möte idag. Helad och befriad. Amen! Från en dödlig cancer. Amen! Det har varit en tuff vinter. Men Gud har rört vid henne, halleluja. Och hon fick gå igenom en operation. Och nu säger man kan inte hitta ett spår. Allt det som har varit är borta. Halleluja! Gud är god. Han svarar på bön. Han gör under. Halleluja! Än idag. Amen. Halleluja! Ja, det är mycket som har rört sig i mitt hjärta här inför det här mötet. Och jag tror jag vill stanna inför de här väldigt kända verserna ifrån Bergspredikan. Ifrån det femte kapitlet i Matteus. Och den sjätte versen är det då. Och från vers 11. Salige är det som hungrar och törstar efter rättfärdighet. För de ska bli mättade. Saliga är ni när människor hånar,
När människor hånar och förföljer er, ljuger och säger allt ont om er för min skull. Gläd er och jubla, till er lön är stor i himlen. Ty på samma sätt förföljde man profeterna för er. Ni är jordens salt, men om saltet förlorar sin sälta, hur ska man då göra det salt igen? Det duger bara till att kastas ut och trampas ner av människorna. Fader, vi tackar dig i Jesu namn för denna underbara nåd, Herre. Halleluja! Att vi får tro på detta namn som är över alla andra namn. Och inte bara tro på detta namn, men också uppleva att, Herre, att det är sanning det du har sagt. Du är vägen, du är sanningen och du är livet för oss, Herre. Tack att du har blivit livet för oss, Herre. Och vi tackar dig, Fader, för denna församling. Tack, Herre, för den friheten i sång och vittnesbörd, Herre. Och vi ärar dig, Far, för att du ska utgjuta din mäktiga ande, Herre. Än en gång över Sverige, Herre. Än en gång beröra människor, Herre. Än en gång upprätta och lösa människor, Herre. Halleluja! Så att evangeliet blir manifesterat, Herre. Till befrielse och upprättelse i människors liv. I Jesu namn. Amen. Halleluja. Ja, de här verserna har varit levande för mig ett bra tag. Jesus håller denna här berömda bergspredikan. Och så börjar man med att säga: salig är det som hungrar och törstar. Om man ska tala om fysisk hunger och törst, så har vi sett vad det kan ställa till med för människor. Ibland så har vi sett på de här tv-bilderna från människor som har varit på flykt och på rymmen och är helt utslagna av både hunger och törst. Och så kommer det plötsligt någon bil med en bröd och flaska vatten i sitt bagage. Då blir det kaos. Och jag har sett hur många, när jag, för att få tag i den där lilla brödbiten, börjar att slåss för att få den där brödbiten. Eller få den där vattenflaskan som kan släcka denna törsten. Man upplever man håller på att dö av både hunger och törst. Och det får människor till att göra ibland fruktansvärda påhopp och hemska saker. Hunger och törst är någon av de starkaste drivkrafterna hos människorna. Och för det kan man göra vad som helst. Ändå så är det här när Jesus talar i den här predikan eller undervisningen. Så är det inte den fysiska hungern och törsten han talar om. Han talar om något mycket djupare. Någonting starkare. Som finns hos alla människor. Även om man inte kanske vill erkänna det. Så finns det ändå en hunger och en törst i människors inre värld. Som aldrig kan tillfredsställas med fysiska
mänskliga, världsliga saker. Varken av bröd eller vatten eller någonting annat. Den här hungern och den här törsten är det bara en som kan fylla. Amen. Och du som har blivit frälst, du känner till det. Det var en hunger i ditt liv en gång. Det var en törst i dig som du inte riktigt kunde få grepp om. Vad är det för någonting som gör att jag känner mig denna hunger, denna törst, denna längtan efter någonting övernaturligt som inte kan förklaras. Mina älskade vänner, den här hungern och den här törsten försöker många människor att trycka ner och glömma. Men hör min vän, den här hungern och den här törsten som Gud i sin nåd har lagt i din ande och i ditt hjärta. Det är den hungern och den törsten som kan förvandla dig för tid och för evighet. Det är bara det att du måste få tag på det som kan släcka den där hungern och släcka den här törsten. Är det någon som har en glas vatten? Halleluja! Mina vänner, den här hungern och den här törsten är jag glad för att jag en dag stannade upp och började förstå att den här hungern och den här törsten, det kan bara han fylla som har sagt: mig är given all makt i himlen och på jorden. Halleluja. Och det är bara en som har makt att förlåta synder än idag. Amen. Det är bara en som har makt att föda en människa till på nytt så att hon får ett evigt liv. Inte en gång i himlen när du har lämnat, men här och nu kan få uppleva att himlen kommer ner i ditt liv. Förvandla dig, halleluja. Och du får uppleva, halleluja. Han är den som sa: jag är det levande brödet som har kommit ner från himlen för att ge världen liv. Mina vänner, utan att du har fått tag på det här brödet, utan för att du har fått tag på det här levande vattnet, så kommer den här hungern och den här törsten som du bär i ditt inre, kommer aldrig att bli tillfredsställd. Därför så måste varje människa som vill ha svar på den här hungern och törsten, var beredd att ödmjuka sig och säga: Herre, du är den enda som kan ge mig svaret på den här hungern. Och jag vill tro det. Och jag vill ta emot det. Det finns nämligen en nådastol som Gud har rest upp för alla människor. Och den här nådastolen heter fortfarande Jesus Kristus. Amen. Vad var det som hände på Golgata när Jesus ropar ut: det är fullbordat? Vad var det som skedde då? Ja, både himlen
och jorden och helvetet skakade. Och så blev det mörker över hela landet plötsligt. Och man undrar vad det som hände. Och så sker någonting övernaturligt inne i templet. Det var nämligen en förlåt som skildrade det heliga från det allra heligaste. Och den förlåten gick, hade var ingen möjlighet att kunna riva sönder. Den var gjort så stark och så rejäl. Det fanns ingen möjlighet att riva den sönder. Men när Jesus ropar där fullbordat, sker ett sådant mirakel. Förlåten i templet rämnar ovanifrån och ner, står det. Och vad betyder det? Det betyder att det var Gud som gjorde detta. Amen. När Jesus ropar, det är fullbordat. Och vad var det som skedde då? Då får man se rakt in i det allra heligaste. Och vad är det första man fick se? Man får se nådastolen. Amen. Och i den här nådastolen så fanns det många underbara saker. För det första så fanns alla lagens, eller ja, de här stentavlorna. Där Guds lag var nedskriven. De 10 budorden. Som minnade om hur man blir rättfärdiggjord och man håller dessa lagar. Det var Guds lagar. Men ingen förmådde hålla dessa lagar. Man föll igenom. Gång på gång, den ena efter den andra. Ingen förmådde hålla lagens krav och lagens bokstav. Och därför säger den som inte håller lagen kommer att dö. Lagens bokstav betyder både liv och död. Liv för den som kan hålla den. Liv för den som kan fullborda alla dessa krav. Men död för dem som inte kan. Som misslyckas. Mina vänner. Där stod vi alla en dag. Utanför. Det allra heligaste. Men så skedde detta mirakel. Gud gjorde någonting. Halleluja. Gud steg ner. Till en förlorad värld. Gud steg ner till en förlorad människosläkte. Och så rev han sönder det som skilde oss ifrån gemenskapen med honom. Han rev det fullständigt sönder från ovan och ner. Halleluja! Och så kommer denna underbara nådastolen fram. Och där tavlorna fanns. Men inte bara det. Där fanns också en kruka med manna. Och där fanns Arons stav. En torr träpinne som hade alltså börjat plötsligt att blomstra. Allt det här var övernaturliga mirakel. Som skulle minna människorna om Guds nåd, om Guds barmhärtighet, om Guds trofasthet, om Guds godhet och Guds barmhärtighet. Halleluja!
prisat vare Herren. Och även på arken så står alltså dessa keruberna. Och dessa keruberna sträckte sina vingar ned över nådastolen. Och allt det här blev synligt när Jesus ropade ut: det är fullbordat. Amen. Och i det samma ögonblicket så var alltså vägen öppnad för en förlorad värld. Gud öppnade dörren alltså för varje människa att få gemenskap med Gud, bli förlåten, upprättad och få himmelen som mål. Världen är full av religion. Världen är full av olika läror av alla slag. Och det kan vi läsa om för exempel i Apostlagärningarna, det 17 kapitlet, eller 18 kapitlet kanske det är. Där står det att när Paulus kom till Aten, och när han kom dit så började han vandra runt där i den här stora staden. Och när han kom fram på Areopagen och började gå runt omkring, så tittar han på alla otroliga gudabilder. Och så utbrister han så här: ja, jag ser att ni är mycket religiösa i den här staden. Ja, så är det med människorna. Och vad vittnar detta om? Det vittnar om att det finns ett djup. Att det finns en hunger och en törst hos alla människor efter att få svar på livets verkliga frågor. Varför är jag här? Var är jag på väg? Vad ska det bli av mig när jag en gång dör? Alla dessa frågor skapar religion. Men hör mina vänner, religion har aldrig kunnat frälsa en enda människa. Religion har aldrig förvandlat en människa. Men det finns någonting som fortfarande kan förvandla människor. Och det är det gamla evangeliet. Halleluja. Det är ordet om korset. Det är nådastolen som blev synlig när Jesus ropade ut är fullbordat. Halleluja. Då kom nådastolen fram som berättar: varje syndare som vill till himlen kan komma fram till nådastolen. Inte att bli religiös, men bli född på ny. Bli född av Gud. Bli född av Guds kraft. Född av Guds kraft till ett nytt liv. Halleluja. Mina vänner, nådastolen är fortfarande lika verklig som den var då. Och jag glömmer aldrig den dagen jag fick den här nåden. Halleluja. Att komma fram till nådastolen. Halleluja. Jag hade varit på rymmen från Guds kallelse. Då jag var i lumpen så
uppenbarade Gud sig för mig i en dröm faktiskt. Innan jag var frälst. Och visade mig att jag skulle bli en predikant. En evangelist. Och jag såg mig själv stå hemma i min hem, på min hemplats. Fått någon vit mantel på mig. Och så stod jag där och predikade. Och jag tänkte, håller jag på att bli knäpp som får såna märkliga drömmar? Åh, vad jag är tacksam för att Gud inte gav upp. Jag hade en hunger. Jag hade en längtan. Jag ville lära känna Gud. Men jag vågade aldrig liksom ge uttryck för detta. För jag har ju hört vad man sa om de religiösa och predikanter. Jag ville inte bli en sån. Jag ville inte bli en predikant. Men det här slapp inte greppet om mig. Och sen var det en annan soldat som var på en annan kasern. Och han hade försökt att få kontakt med mig. Men den här killen, han älskade att spela dragspel. Och han gick aldrig ut på fest som jag gjorde. Var aldrig ute och söp och härjade. Och han har försökt att få kontakt med mig. Men jag tyckte om att vara ute och snurra. Så det blev aldrig någon riktig kontakt. Men en dag så kom han in på mitt rum. Och så hade han sitt dragspel med. Och så sa han, nu ska jag spela några låtar för dig. Ja, det får du gärna göra. Och så började han spela. Och jag vet inte än idag vad det var för låtar han spelar. Men efteråt så har jag förstått. Det måste vara kristna låtar han spelar. För plötsligt så stannar han upp. Och så spänner han ögonen i mig. Och så säger han. Åh, vad jag ska skratta den dagen jag får höra att Svein har blivit en predikant. Jag blev chockad. Då hade jag några veckor innan hade jag haft denna märkliga dröm. Och jag visste inte vad jag skulle säga. Jag visste inte vad jag skulle svara på detta. Så jag bara tittade ned och... Ja, så sa han. Ja, det ska bli roligt den dagen jag får höra det. Så slog han igen sitt dragspel och så gick han. Sen förstod jag ju att han var där för att profetera till mig. Han var frälst. Han var en frälst soldat. Och han var ledd av den heliga ande. För han hade sett och förstått att Gud kallade på mitt hjärta. Och ville ha kontakt med mig. För jag hade en hunger. Jag hade en törst efter sanning. Samtidigt som jag älskade att vara ute och festa och dansa och supa. Och till och med slåss också ibland. Ja, det var den tiden. Jag visste inte vad jag skulle göra. Men det här släppte aldrig greppet om mig. Så när jag var färdig med lumpen. Så sa jag till min kusin, Ruben. Så sa jag, Ruben. Nu sticker vi ut i världen så långt bort vi kan komma. Ja, det gör vi, sa han. Det var han med på. Sen gick vi ner på hyreskontor där. Och fick en båt som skulle tas ner till Persiska gulfen. Vi skulle förse Europa med olja. Så blev det, så skulle jag då bli sjöman.
Men tack gode Gud att han inte gav upp. Halleluja. Och jag tror det är någon här på det här mötet som är på flykt. Som är på rummen. Och då vill jag säga till dig. Stanna upp. Och ge Gud rätt. För det finns en hunger i ditt liv. Det finns en törst i ditt hjärta. Det finns någonting som bara Gud kan fylla. Halleluja. Och det är när du öppnar upp och säger. Ja, jag tror. Jag tar emot. Jag vill bli en Guds kvinna, en Guds man. Jag vill följa Jesus. Jag vill bli en lärjunge. Halleluja. Mina älskade vänner, jag känner Gud är här ikväll. Gud är här ikväll för att möta någon som är på rymmen. Någon som har börjat tvivla på sin kallelse och sin uppgift. Jag vill säga dig, ikväll vill Herren möta dig. Ikväll vill Herren sätta dig fri, halleluja. Så att du vet på vem du tror. Att du vet var du är på väg. Så du vet att du vet att du vet att du är på väg till himlen. Halleluja. Mina älskade vänner. Det där sjömanslivet höll på att ta livet av mig. Fördi jag var på rymmen. Jag försökte rymma från Guds kallelse. Och jag är så många som håller på och rymmer från Guds kallelse i Sverige idag. Och de lyssnar på allt vad djävulen serverar. I massmedia. Och överallt så predikas det alla möjliga konstiga läror och föreställningar. Om hur man ska få det bra. Du kommer aldrig att få det bra utan han som har ställt en nådastol framför dig här ikväll. Och han är här för att möta dig. Halleluja. Åh, halleluja. Gud visste hur han skulle tukta mig. Gud visste hur han skulle tukta mig. Och jag vill säga till dig, var tacksam för att Gud vill tukta dig. Så att du kan bli frälst. Gud är efter dig. Och jag är glad för att Gud var villig att tukta mig. Amen. Att inte ge upp för att få mig frälst. Och räddat för tid och evighet. Halleluja. Åh, prisat vare Herren. Och där ute på Atlanten. Mitt i en fruktansvärd orkan. Så får vi alltså då motorstopp. Vi fick brand i maskinrummet. Och båten, den fullastade oljetanken ligger och driver utan någon styrning. Och brand i maskinrummet. Då förstod jag, det här är döden. Får vi inte släckt den här branden så dör vi här ute i Atlanten. Jag hade sett en oljetanker som hade exploderat. Alla hade dött. Så jag förstod. Nu är det allvar. Och då bad jag. Gode Gud. Kan du hjälpa oss och rädda oss så ska jag bli en bättre människa. Jag förstod inte med det här med att bli född på ny. Jag trodde att bara ta sig samman och bli en bättre människa. Men du kan aldrig ta dig samman till att bli en bättre människa. Det behövs ett under. Det behövs ett mirakel i ditt liv. Och han är här ikväll. För att göra under i ditt liv. Halleluja. Amen. Halleluja. Och där kan du tänka dig. Mitt ute på Atlanten. I full storm. Så fick vi faktiskt
lyckades vi släcka elden. Och jag förstår att det var Gud som hjälpte oss att släcka elden. Annars hade vi alla dött där ute på Atlanten. Och jag tänkte, gode Gud, det här sjömanslivet, det ska jag säga upp mig från så fort jag kommer i land. Så fort jag kom till Europa, så sa jag till kapten, det här sjömanslivet klarar jag inte av. Du måste släppa mig. Du måste släppa mig. Jag måste åka hem. Är du inte klok, sa han? Du har kontrakt att stanna här i några år. Nej, det går aldrig, sa jag. Du måste släppa mig. Annars vet jag inte vad jag gör. Och jag diskuterade med kaptenen. Till slut så gick han, så gav han med sig. Och så fick jag ut de slantarna jag skulle ha. Och så fick jag gå i land i Tyskland. Vad ska jag göra nu då? Ja, jag gick där och snurrade i Tyskland tills pengarna var slut. Och jag hade några slantar kvar så kunde ta mig hem till Norge. Hem till Kristiansand. För då hörde jag att där hade min moster, som brukade ha möten i sitt hem, i min hembygd, då jag var en pojke. Hon hade flyttat dit med sin familj, fick jag höra. Så då kom jag till Kristiansand och där fick jag kontakt med dem. Och så började hon att tjata. Nu ska du följa med på möte. Så du börjar lyssna till Guds ord. Och min kusin Jarle, han älskade att vara ute och festa precis som jag. Så han sa, ja nu går vi ut och festar. Och det gjorde vi. Men så en dag, så säger han, nu går vi på möte. Och då hade mamma tjatat så på honom. Så då gick vi på möte. Och det var smockfullt i kyrkan. 1000 personer. Och det var ett sångarteam där. Och de sjöng såna fantastiska sånger. Och jag tänkte, vilken atmosfär. Så som det är här ikväll. Väckelseatmosfär. Vad är det? Det är när himlen kommer ner på jorden. Det är när himlen kommer ner på jorden, mina vänner. Det är väckelseatmosfär. Och vi behöver få himlen ner på jorden. Vi behöver Guds kraft komma ibland oss. Vi behöver återigen få uppleva att Gud stadfäster ordet. Halleluja! Både till frälsning och helande. Halleluja! Och så började man att profetera. Man talade i tungor och profeterade flera stycken. Och det märker jag var, jag satt och tänkte, men hur kan de här människorna veta allt om mig? Så kändes det, att de visste allt om mig. Jag blev avklädd. Jag blev avslöjad. Halleluja. Och jag förstod att jag hade varit på rymmen. Och försökt att komma undan Guds kallelse. Guds kärlek. Guds godhet. Tänk vad förblindat man kan vara. Tänk vad fördärvat man kan vara. I syndens makt. Man är bunden på händer och fötter. Man kan inte ta sig ut. Så var det med mig, min älskade vänner. Men där på det mötet så blev jag avklädd. Halleluja. Och den heliga ande var så starkt. Och så sa min kusin till mig, vi kanske borde gå fram och böja oss och bli frälst. Ja, tror du att du kan bli frälst?
så får du gå, sa. Halleluja. Jag vill vara med om sådana möten igen, vänner. Jag vill se det igen. Och det är möjligt. För Gud är densamme. Så såg jag min kusin gå fram. Böjer sina knän. Och flera av de här stora, kraftiga äldstebröderna dök på honom och tryckte ner honom och bad för honom. Och jag ser att han börjar gråta. Och jag tänkte, blir han frälst? Han som tycker om att gå ut och härja, festa, supa och hålla igång. Blev han frälst? Och så plötsligt så ser jag han lyfter handen. Och så säger tack Jesus. Att du tillger mig mina synder. Och tänkte han blev nog frälst. Han blev nog frälst. Halleluja. Och då tänkte jag blev han frälst. Då kanske det finns hopp för mig också. Halleluja. Då tar jag emot till mig och så går jag fram och böjer mig bredvid honom. Halleluja. Och jag ska säga dig mina älskade vänner. Då fick jag svar på det här orden. Salig är den som hungrar och törstar efter rättfärdighet. Ty han skall bli ännu hungrig. Står det då? Han skall bli mättad. Halleluja. Mina älskade vänner, den kvällen då jag böjde mig där och äldste bröderna i pingstkyrkan där bad till Gud för mig. Det första jag upptäckte, det blev så stilla här. Förut var det som ett upprört hav. Med tusen och en frågor. Och plötsligt så känner. Och jag börjar grina. Jag gråter som en liten unge. Tårarna bara strömmar. Och jag enda jag kunde säga, ja herre, här är jag. Kan du göra någonting av det här? Och frälsa mig så är jag här. Och så kom Guds frid in. Halleluja mina älskade vänner. Jag blev född på ny. Halleluja. Jag fick mina synder förlåtna. Halleluja. Jag fick uppleva att denna nådastolen som blev synlig. När Jesus ropade ut det är fullbordat. Denna nådastolen fungerar för en förlorad syndare. När han kommer och böjer sig och tar emot. Halleluja. Jag blev frälst. Halleluja. Jag blev född på ny. Och jag tyckte när jag gick hem den där kvällen. Tillsammans med min kusin så tyckte jag den ena foten sa tack. Och den andra lov. Tack och lov. Tack och lov. Halleluja. Tack och lov. Jag blev frälst. Halleluja. Amen. Lovat vare Herren. Mina älskade vänner. Sen började jag läsa Bibeln. Och det märkliga var. Jag hade försökt att läsa Bibeln då jag var på rymmen ut till havs. Min mamma hade lurat med ett nytestamente i min resväska. Så när jag öppnade resväskan där ute på havet började jag paketera upp allt. Då hittade jag ett nytestamente. Och när det var mörkt så försökte jag läsa i det där med Nya Testamentet. Men jag förstod ingenting.
Jag förstod det inte. Det var precis som det var ett täckelse. Jag kunde inte ta det till mig. Jag kunde inte förstå det. Jag kunde inte greppa detta. Men det märkliga var att den kvällen jag blev frälst, när jag dagen efter tog Nya testamentet och började läsa, då var det eldskrift. Det var precis som eldskrift för mig. Och jag såg och jag förstod, halleluja, att det här var ingen religion. Det här var inte mina egna försök att bli en bättre människa. Jag förstod att jag hade blivit en ny människa. Amen, halleluja. Jag hade blivit frälst och fött på ny. Lovat vara Herren. Och sedan så sa jag till pastorn Georg Sulan Hansson heter han. En fin broder helt uppe ifrån Finnmarken. Som hade blivit pastor i Philadelphia. Och så sa jag, nu måste jag gå hela vägen med Herren. Jag har varit på rymmen så länge nu. Nu vill jag sluta rymma. Nu vill jag gå med Gud. Nu vill jag följa Jesus. Ja, det ska vi ordna. Vi ska se till att du blir döpt. Halleluja. Den ordnade han en dopförrättning för mig och min kusin och några andra ungdomar. Och så blev det en härlig dopförrättning. Halleluja. Amen. Men det var någonting som fattas. Ändå kände jag. Och vad är det? Jo, det var det här med tungotal och profetior. Och så kom det en mycket berömd predikant till stan. Efter att jag hade varit frälst ett tag. Åge Samuelsen. De här sångerna ni har sjungit. Och du vet, tidningarna skrev om den här mötena. Det är livsfarliga möten. Tänk att de håller på med elgitarrer. Och så klappar de i händerna. Och så hoppar de till och med. Och de klättrar till och med på väggarna. Skrev de i tidningarna. Och det här väckte mitt intresse. Och jag sa till några av mina kompisar där. Du, det här var ju, är det verkligen så de skriver i tidningarna? Vi måste gå och se vad det är för någonting. Och när vi kom dit så fanns det ingen möjlighet att komma dit. För han hade hyrt den största lokalen i stan. Och det var den här Svettis och Friskis. Alltså det var den här idrottsanläggningen. En stor anläggning. Och där hade, när vi kom dit så var det kö långt utöver gatan. Och så, hur ska vi komma in här? Ja, det fanns ju ingen möjlighet. Men jag sa, ja, vi tränger på oss. Vi tränger oss fram. Och vi började tränga oss fram. Och vi fick tränga oss fram så vi kom ganska långt fram i kön. Och det var, plattformen var full av sångare och musikanter. Och det var elgitarrer och det var alla möjliga instrument. Till och med tror jag var någon som spelade på en såg. Som satte med en såg mellan benen och spelade. Som jag aldrig hade sett förut. Och det här var ju något otroligt. Och en fantastisk atmosfär. Och man prisade Gud. Och så började den här mannen att predika. Och jag hade aldrig hört en sån predikan. Det var radikala tongångar. Och det var rakt på sak. Och så sa han, du behöver bli förvandlad. Och Guds kraft är här för att lösa dig och sätta dig fri. Så att du blir fullständigt förvandlad och blir ny inifrån. Och han gick på det. Och han till och med
profeterade. Och jag tänkte, det här var ju fantastiskt. Och det där som han predikade måste jag få tag på. Det var det här med tungotalet han tryckte på. Du måste bli fylld med den helige ande. Du måste få tala i tunga. För det är det som gör dig till en övervinnare i den här tokiga världen vi lever i. Du behöver bli en övervinnare. Och den heliga ande är här för att göra dig till en övervinnare. Halleluja! Och då tänkte jag, det där måste jag ha tag på. Halleluja! Så när han då sen skulle avsluta möte och börja och skulle be för folk, så kom det en lång kö av folk som ville ha förbön. Och jag tänkte, jag går fram i den här förbundskön. Men vi hade ju blivit varnad. Vi hade ju blivit varnad, vi ungdomar. Gå inte på de där mötena, det är farligt. Ja, äldrebröderna, de menade väl gott. För de trodde att det här var farligt. Men hör min vänner, den kvällen skedde något radikalt med mig. Halleluja. Prisat vare Herren. Halleluja. Jag kom fram där och frågade vad är det med dig? Vad är det du vill ha? Jag vill ha det du har predikat om. Ja, vad var det då? Jag vill bli döpt i helgen och kraft. Ja, det får du helt gratis, han. Och så la han henne, pang! Och talade i tungor och bad för mig. Och plötsligt så hör jag mig själv stå där och tala i språk som jag inte fattar någonting av. Och jag tyckte, nu fick jag vingar. Halleluja, nu flyger jag hem. Farväl du arma jord. Halleluja. Mina älskade vänner, den kvällen blev jag döpt i den heliga ande. Halleluja. Och jag vet inte hur många språk jag talade. Men ett av språken som jag vet jag fick där, den kvällen, det var franska. Och när vi var till en frukost vid något tillfälle, och vi skulle be för det, maten där. Och det var en hel del med där i det här mötet. Eller den här samlingen då. Och när man började be Gud välsigna maten, så kunde inte jag vara tyst. Plötsligt började jag tala i tunga. Och prisa Gud där. Ibland de här vännerna som har samlat. Sen kom efteråt, så var det en som kom och frågade. Ja, så kan du franska? Nej, nej, nej. Ja, men du satt ju upp och talade franska. Åh, god. Vad har jag sagt nu då? Vad har jag sagt nu? Jo, men du talade franska. Ja, det förstod jag ingenting av själv, sa jag. Förstod du vad jag sa då? Ja, det gjorde jag, sa. Oj. Vad sa jag då? Vad sa jag för någonting? Jo, sa. Du satt här och tackade Gud för att han har förlåtit dig dina synder. Och att du hade blivit frälst och blivit en ny människa. Halleluja! Mina vänner, det här var så starkt för mig. Och jag förstår sedan att det här var liksom en pekfinger om att Gud kallade mig till Frankrike. Så efter några år så kallade Gud mig till Frankrike. Och där fick jag vara med och starta en församling i Paris. Halleluja, som idag heter La Parole de Foi. Halleluja. Mina älskade vänner,
Att säga nej när Gud kallar, det är det dummaste du kan göra. Att säga nej när Gud vill möta dig, det är det mest dåraktiga en människa säger. Och det förstod jag. Och jag, det första jag tänkte när jag blev frälst som en 23-åring. Jag tänkte, god Gud, varför har jag strulat bort så många år av mitt ungdomsliv? I synd och värld som inte har gett mig någonting. Men nu vill jag ge hjärnet för Herren. Halleluja! Åh, halleluja! Och den första jag fick se som blev frälst, det var min kusin Ruben som var med mig till oss. Som var med mig på rymmen. Halleluja, där ute på havet. Han blev frälst. Och den andra som jag fick se blev frälst, det var min broder och hans fru. Han blev härligt frälst. Och är fortfarande med på vägen. Som en 85-åring. Halleluja. Amen. Gud kan göra under om du säger ja till Guds kallelse. Och jag säger till dig, du min älskade vän som lyssnar på denna video kanske. Det är tid för dig, var du än befinner dig i Sverige. I Norge eller någon annanstans. Det är tid för dig att säga ja. Sluta och fly från Guds kallelse. Säg ja. Och Gud kommer att säga amen. Halleluja. Och fylla dig med sin heliga ande. Så att du blir en ny skapelse i Kristus Jesus. Och blir förvandlad för tid och för evighet. Halleluja. Åh, prisat vare Herren. Halleluja. Och jag kommer ihåg att alltså, första gången där jag kom hem till Nordnorge. Efter att jag hade blivit frälst nere i södra Norge. Så hade ju ryktena gått och till mina syskon och min bror som bodde i Borredo. Och när jag kom och skulle hälsa på honom. Han vågade knappt ta mig i handen. Han vågade knappt hälsa. För de hade hört att pingstvännerna, de är lite vilda. Ja. Så. Men till slut så fick jag berätta vad som hade hänt. Och han såg ju att jag var inte längre ut och festade och härjade och bråkade. Utan jag var förvandlad. Halleluja. Så efter några veckor så följde han med mig på möte på missionsskeppet. Fredsbudet och det de hette. Och där blev de frälst båda två. Amen! Halleluja! Det blir ringverkningar när du säger ja till Jesus. Halleluja! Och du Ström, du som var med i Sågmyra på den tiden. Halleluja! Det blev ringverkningar där i Sågmyra när den här brodern blev döpt i den heliga ande. Det blev härliga segermöten i Sågmyra. Amen! Det blir ringverkningar när du säger ja till Guds kallelse och låter Gud, låter Jesus bli Herre i ditt liv. Amen! Jag vill se en väckelse i Sverige, i Norge igen. Med frälsningsmöten, med helande möten. Halleluja, med dop i vatten och helig ande och nådegåvorna i funktion. Halleluja. Gud vill låta nådegåvorna komma i funktion. Gud vill lösa de bundna och sätta fångarna i frihet. Och du som har fått en helig ande och börjat tala i tunga, be Gud om uttydning. Be Gud ge dig gåvan att uttyda det Gud lägger på ditt hjärta. Och du kommer och bli till välsignelse. Det kommer att bli regnverkningar. Halleluja. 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 Fader, jag tackar dig i Jesu namn. För denna underbara nåd, Herre. Att vi får peka på nådastolen, Herre. Tackar vi får peka på denna underbara nådastol. Som än idag, Herre. Är öppen för alla som vill komma, Herre. Jag ber dig för var och en i det här mötet, Herre.
Jag beder i Jesu Kristi namn, Fader, att din härlighet, Herre, måste komma över, Herre, var och en, Herre, och göra dem, Herre, till dina lärjungar. Åh, vi ber om nådegåvor, Herre. Vi ber om nådegåvor, Herre. Vi ber om helande mirakel, Herre. Jag tackar dig, Fader, för min fru Eva. Tack att du har rört på henne och hela denna, Herre. Halleluja! Jag prisar dig, Fader. Och jag tackar dig för varje broder och syster i det här mötet som längtar er efter ett vidrörande. Halleluja! Amen! Amen! Jag bara känner att det är saker och ting som lossnar nu här. Amen! Jag känner att, att Guds kraft är mäktigt utgjuten här över det här mötet. Halleluja! Och att det är någonting som händer i kroppen på en speciell person här. Halleluja! Du känner den börda som faller. Amen! Halleluja! Det är någonting som har ett grepp om dig och din rygg och din nacke. Men nu släpper det. Nu släpper det. Herren helar dig. Amen! Halleluja! Du som har plågats av migrän i en lång tid, Herren löser dig nu ifrån migrän i Jesu Kristi namn. Halleluja! Herren helar dig. Herren helar dig. Halleluja! Åh, prisat vare Herren. Du som har ont i den ena foten och kan knappt stå på den foten ibland, Herren helar dig. Herren amen. Herren helar dig. Bara säg tack Jesus. Lägg din hand på den platsen där du har problem. Och så beder vi tillsammans. Och så säger vi: tack Jesus. Vi säger det tillsammans. Tack Jesus. Tack att du är min frälsare. Tack att du också är min läkare. Och tack att just nu rör du vid mig, Herre. Tack att just nu helar du mig. Tack Jesus att du helar mig nu. I Jesu namn. Jag är fri. Säg det högt. Jag är fri. Jag är fri. Jesus har satt mig fri. Amen. Halleluja. Må Gud välsigna dig, min älskade vän. Halleluja. Jag bara tackar. Och är du här som känner att du vill berätta vad Gud gjorde medan du satt där, så stå upp och berätta. Halleluja. Jag känner Guds kraft var verksam här. Halleluja. Amen. Gud välsigna dig i fortsättningen. Halleluja. Amen. Tack och lov. Ja, ordet har gått ut. Kraften går ut i helande upprättelse. Jag säger Herren, du har gått en längre tid. Herren gav dig en nådegåva. Han gav dig en tjänst som du skulle gå in i. Varför tvekade du? Varför vände du ditt ansikte bort? Jag är densamma och jag vill komma in på nytt. Jag vill föra in dig på nytt i den tjänsten. Och den gåvan som jag gav dig, den ska du få bruka fullt ut på nytt. Säg ditt jag idag, säger Herren Seb. Ja, min älskade vän. Du har länge sökt under och tecken i ditt liv. Men jag säger dig, sök mig. Sök mig, säger Herren Sebaot. Då ska du få det du ber om. Sök inte under i ditt liv. Sök inte tecken i ditt liv. Sök mig, säger Herren Sebaot. Då ska du få det andra också. Halleluja. Glorias de la genda la mentoria sempre. Halleluja. Du förmår, du underens Gud. Halleluja, tack och lov. Kära gode Gud.
Din nåd är stor, halleluja. Låres ställa genom min mentar. Kom i varman och tår i rösta livet dina kritiker tår. Halleluja. Halleluja. Är du inte andedöpt och skall du bli det, längta och sök honom. För han har mycket mer att giva. Han vill ha ett överflöd i ditt liv. Halleluja, tack och lov. Det är som han sa Svein här. Vi är uppfyllda av den heliga ande och eld. Och du får ett helt nytt liv. Ordet öppnar sig. Du får frimodighet. Och du lovar Gud ett helt annat språk. Bygg upp din egen ande. Halleluja. Det är nödvändigt i den här tiden att bygga upp sin egen ande i tungetal. Gör du inte det, min vän, så kommer du att gå under av världens makter. Sök Herren. Böj dig ner och ropa. Fyll mig med ande, med liv och kraft. Och det sker ett under i ditt liv, min vän. Halleluja. Tack och lov. Vi tar lite sånger här. Så du som vill ha förbön sen, så bara kom fram. Halleluja. Tänk på att det är till Jesus du böjer dig och säger ditt ja till. Halleluja. Tack för det. Ja, nådastolen är ibland oss ikväll. Och vi sjunger om den. Nummer 25 i Särlaren.
frid.